Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Skatchers Metallåtervinning. Racketcenter Karlstad. Nu är utomhusbanorna öppna. Och Gräsdalens Däckservice i Karlstad. Den moderna golfsporten har under åren utvecklats allt mer och mer. Idag kan klubbor och annan utrustning finjusteras optimalt för varje enskild spelare. Det är vad begreppet custom fitting innebär. Man anpassar helt enkelt utrustningen efter spelaren som ska använda den för att nå bättre resultat. Och för att kunna monitorera och se förändringarna i de justeringarna som man gör så använder man sig av en så kallad trackman som filmar bollens luftbana och nedslag och skickar massor av data till en dator. På Hammarö Golfklubb så finns möjlighet till custom fitting hos Hasse Eriksson på Dr. Golf. En oerhört viktig del för golfaren är att du har rätt klubbor i bägen, rätt styvhet, rätt längd och rätt lie och rätt setkomposition så att säga när du spelar golf för att det ska bli roligt. Det finns ju olika för olika tränare misstänker jag. Där är de flesta sporter. Är det något speciellt som du tycker är som man ska tänka på? Ja, att man inte ska ha för tunga grejer. Det ska vara lätt spelat för att det ska bli roligt att spela golf. Och rätt antal klubbor så att det passar den spelaren som vi har framför oss. Och sen så är det ju olika naturligtvis om du har en låghandikappare eller om du har en nybörjare. Ja, det är ganska stor skillnad där skulle jag vilja säga. En låghandikappare siktar man mycket med det här med setkomposition, antal klubbor. Var lägger man vikten i set? Och sin uppsättning, vilka klubbor du ska ha. Man bygger oftast mycket mer ifrån de korta klubborna tycker jag. Därför det blir mycket mer ett wedge-spel för en duktig spelare. En nybörjare kanske man väljer lite färre klubbor för att man inte har svinghastighet att jobba med så att man har ett tydligare avståndsgap mellan sina klubbor. Och inte så mycket att fundera på heller när man spelar golf. Nej, för en del man startar golf, jag vill slå långt. Det är den klassiska och alla vill slå som torspelarna, men det handlar ju om både fysik och kraft och fart i klubban, men vi kan alltid optimera utifrån den individen vi har framför oss. Vi har en kille här som ska slå några bollar men vi tittar på här. Vi kan väl berätta lite om honom. Ja, vi har Malte Åkesson som ska prova klubbor idag. En ung, duktig kille, snart 20 år. Bra fart i grejerna, här kommer vi få se sen och jag vet, när vi pratar om en duktig spelare så pratar vi mycket mer precision, konstant längd, konstant riktning. De har så mycket fart i sina grejer så där får man tänka lite annorlunda än vad man gör med en normal golfare. Ja, han det ser inte ut som man tar i allt han kan, men det märks det är en hard hitter. Det är ju så, har du rätt teknik och rätt fysik så ser det inte så mycket ut för världen, men det smäller. Så är det. Och det här, vi pratade om det här före lite grann, hur bollflykt och hur bollen kanske landar på green, vilken vinkel du vill ha. Ja, det är ju så, tittar man på bra spelare framförallt så pratar vi, då ska man ha helst minst 45 grader, gärna uppåt 50 grader i infallsvinkel på sina mellanjärn så att säga, för att få kontroll på bollen, få den att stanna snabbt på green. Ja, Hans, en järnsjua på Malte här. Ja, han har ju bevisligen bra fart i grejerna. Han är en, som sagt, en duktig spelare och för att mäta sånt här så använder vi oss av Trackman som mätinstrument som ger oss både bollhastighet, svinghastighet, infallsvinkel mot green. Vi har bollhastighet, vi har massa härliga värden att ta hänsyn till och det vi vill få ut är ju en konstant bollhastighet, få in en bra bollträff i klubban och få rätt typ av skruv i bollen. Så det är det vi tittar på här nu. Och det som jag ser när Malte står och slår med den här klubban nu kan jag se att det blir lite spridning och det tenderar. Jag vet att det här skaftet är lite mjukt för Malte som han står med just nu. Så det ska vi försöka råda bot på så att vi får lite bättre precision i allting så att säga.
Och så vi ska ta och skruva lite här och testa lite andra grejer för att se vad som händer med det här. Mm. Men när du startar med någon, oavsett vilken nivå det är, så du nämnde för mig att vi har börjat på järn 7. Ja, vi utgår från järn 7 med järnklubborna så att säga. Och den ligger mitt i sättet, så det blir ganska lätt att bygga utifrån det så att säga. Det blir ett bra medelvärde att jobba med. Och det här är en branschstandard som vi jobbar med så att säga. Så det är där vi är. Och vi börjar alltid en utprovning med den egna klubban. Vi pratar samma klubbhuvud här, men vi pratar ett annat skaft här då, som är lite... Ja, vi har faktiskt bytt klubbhuvud också till ett lite tuffare klubbhuvud. Eftersom Malte har så pass hög svinghastighet, så vill jag få ett klubbhuvud som inte genererar lika mycket fart i bollen så att säga. Träffytan är lite, kan man säga, stummare egentligen i sin konstruktion. Och det gör också att vi även har stoppat i ett lite tyngre och styvare skaft för att han ska kunna känna klubban bättre och kunna kontrollera bollflykten bättre utifrån den svinghastighet man har. Det här, han är kanske en annan kaliber än en medelgolfare, om vi säger det. Det blir lite annorlunda med spotten, han behöver inte lika stor. Nej, så är det. En bättre spelare kan spela med tuffare material, så är det. Och lite sämre spelare än normalgolfaren ska ha så snälla klubbor det bara går. Sen är det mycket känslan i kundens händer eller spelarens händer det handlar om. Så att säga. Det ska kännas bra när man står och slår. Annars är det ingen vits att göra det. Man måste tro på det. Absolut, så är det. Som alltid. Två olika varianter på skaftklubba här. Ja. Vad har hänt, Hans? Det som har blivit här är att vi har fått en mer samlad bild så att säga, i framförallt i sidled. Ja, ett styvare skaft går lite kortare, men framförallt mycket mer samlat jämfört med de föregående, där det var lite mer spritt i sidled, och det önskar jag är väldigt viktigt för en duktig spelare som Malte, att få in bättre träffbild och bättre avståndskontroll helt enkelt. Det blir ju olika krav beroende på vad bra spelarna är då. Så är det, absolut. Och en, tittar vi på en mer normalgolfare så pratar vi mer och få ut mera längd, men också få höjd på bollen också så i kombination, så att vi får bollen att flyga längre än vad de gör idag. Och det gör att de får bättre kontroll i sitt spel. Och Hans, med en annan typ av klubba här. Nu pratar vi träklubbor som han för, Metalwood säger vi, dagens bon. Precis, vi har Metalwood här som Malte ska ha som komplement till sin driver från tee. Där det är lite trängre, men även att kunna slå in på längre par femmer från någ green på två slag helt enkelt. Vad blir den stora skillnaden här då, om man tittar på järnspel kontra Metalwoods? Det handlar om här, det är att hitta en klubba mellan drivern och sitt längsta järn eller sin längsta hybrid så att säga, så du får något som fungerar i setkompositionen, så att du har lite längdskillnad mot drivern och även en viss, att det ska vara en längdökning från ditt längsta järn så att säga, så du har ett bra tillvapen i bägen. Men det här är ju egentligen lika för alla, bara att det kanske inte handlar om exakt samma klubbor. Precis, så är det. Ha rätt mängd klubbor och rätt typ av klubbor handlar om i det hela så att säga. Det började ju för ett antal år sedan med mycket värtsar. Man plockade ur klubbor och la i värtsar istället. Hur ser det ut idag? Det är samma tänk idag. Pratar vad som jag sa. Bättre spelare tittar man mer på fler wedgar. Och sen vilken typ av golfare har vi framför oss. Gillar du att slå halvslag eller mjukare slag, då behöver du inte lika många wedgar. Men har du någon som gillar att slå fulla slag, då bygger du med fler wedgar. Och det gäller egentligen vanliga golfare också. Det är en regel. Ja, det är en regel och det funkar bra. Och det är också väldigt mycket vilken person du är. Om du gillar, som jag sa, gillar att slå de här mjuka slagen eller om du gillar att slå fullsvingar så att säga. Så det är väldigt mycket upp till varje individ. Nu har du tittat på Malte lite grann här och ni har beslutat och tagit lite hårdare skaft. Tuffare skaft gör vi för jag tycker att bollen går lite klättrigt som man säger. Bollen spinner för mycket för Malte med den svinghastigheten. Så vi provar här med ett lite tuffare skaft, ska vi se vad som händer. Och ett annat klubbhuvud också för den delen.
Här ser vi skillnad direkt. Där har vi en betydligt bättre bollflykt. Bollen stegrar inte lika mycket i luften. Den går mer framåt, kallar jag det för. Och den blir mycket starkare i vinden också, så att säga. Och det är det, när du kommer till de här bra spelarna, så blir det också att du ska inte ha en klättrig bollflykt, framförallt när den börjar blåsa. För då försvinner bollen iväg. Men det är ju lika för alla golfare. Just det, bollträffen ska vara bra, men sen ska det kännas bra också. Precis, och så är det. Känslan är jätteviktig. Har du inte rätt känsla, då är det katastrof i min värld, skulle jag vilja säga nästan. Ja, du kommer ut på ettan och känner det. Du känner inte bekväm. Nej, du är inte bekväm. Du har inte trygghet i det du gör, och det är ju jätteviktigt. Vi vill skapa trygga, härligt, goa, glada golfare. Hårdare skaft, gör det något på längden med den här klubbhuvud skaften? Ja, tittar vi på en sån som Malte här nu när han får ett mer rätt skaft i händer, då blir det både så bättre bollflyg och bollen flyger längre också, så det här är rätt spännande. Här kan man hitta magi, för nu vågar han svinga på i den fart han ska göra. Har han lite för lätt och lite för mjuk skaft, då vågar inte Malte göra detta. Och det händer grejer. Ja, det blir mycket starkare allting, så att säga. Så vi bygger en trygghet i Malte här också, när han vågar svinga på med den kraften han kan svinga på med. Så det, sånt här är häftigt. Hårt skaft här. Jag ser ju här att det har gjort en 20-30 meter i längd. Ja, vi har skapat ett bättre, starkare bollflug. Bollen spinner mindre. Och Malte har en klubba som man litar på och kan svinga på ett helt annat sätt med, och det ger effekt ut, så att säga. Och det här är ju längre slag, och då vill jag absolut inte ha spridning, för då blir det ju långt emellan. Nej, det är ju kombinationen här. Här får vi faktiskt dubbeleffekt. Här får vi både längre och rakare slag. Det är häftigt, alltså, när man får rätt grejer i händerna. Så. Vi har ju sett här Malte slog med föregående klubba, så var det en lite kortare, lite på grund av lite och lite högerspridning. Sen fick vi den rätt skaft, och ökade vi både slaglängd och precision i det hela, så att säga. Så det är det vi vill uppnå med en custom fitting i en optimal värld. Då går det att bygga vidare på det? Absolut, då är det bara finskruva sen om man vill. Det vi ska göra nu för att säkerställa att vi har rätt lie på klubban, det är att vi använder och sätter en lie tape i botten, och vi använder oss av en lie board för att säkerställa att det är rätt lie och längd på klubban. Det är vad vi ska dubbelkolla nu. Jag såg när Malte slog förut att bollen hade önskad bollflykt, men det här är ytterligare en säkerställelse av att det är rätt. Det vi får här nu då får vi ett slagmärke under klubban som talar om att vi skulle kunna bryta lajen på den här. Den ska ligga så mycket som möjligt mot mitten här för att vara helt standard, så att säga. Men tittar man på en sån som Malte här, så skulle vi förmodligen knäcka ner den här en grad i laj för att undvika. Alltså, här kan vi styra bollflykten så att vi tar bort en sida ur spel, så att säga. Så att bollen för Baltis del här, skulle det här vara fallet, så om vi behåller den här, så har den en tendens att slå bollen till vänster, skulle det bli Maltes effekt på det. Nu ska vi göra ett lie-test på ett annat sätt, och då gör vi ett streck på bollen. Detta framförallt duktiga spelare säger jag är det här väldigt bra, för du slår den direkt ifrån marken. En lieboard kommer upp lite grann, så jag använder det här ganska mycket faktiskt i min utprovning. Och då drar man ett rakt streck på bollen, och sen så får spelaren, lägger vi bollen på rätt ställe, och så får spelaren slå. Ska vi se vad som händer. Nu får vi ett litet streck på klubban här, och tittar man här om klubban är helt optimal, vilket den nästan är här. Det här strecket ska vara då vinkelrätt i förhållande till skårorna på klubban. Och det är det i princip. Den är lite tendens. Vi skulle kunna flacka ner klubban lite grann i lajen, så att den är lite mindre vinkel mellan mark och skaft för att få den helt optimal. Finjustering.
nu har vi här att ja, ska vi skapa en rak bollflykt, då ska vi justera klubban i lajen till lite flackare. Men då är det frågan för, då kommer en viktig fråga till Malte. Vilken skruv vill du spela med? Ja, vad spelar du med normalt? Jag spelar helst en drå. Då bollen skruvas från höger till vänster. Det är naturligt för min del. Jag har alltid gjort och tycker det är skönt att spela med. Känns bekvämt. För dig här nu då, när du testar lite olika klubbor och så där, du vill ha lite styvare skaft? Mm. Desto styvare till en viss gräns då, så känner jag bäst av vart jag har klubban i min sving. Och desto mjukare, desto mer fladdrigt kan det bli i både riktning och hur det känns för mig. Men det är ju samma för en medelgolfare eller höghandikappare, eller är det bara skillnad på hårdheten i skaftet? Ja, lite grann så, men tittar man på normal vanlig golfare, så man får tänka också, det är en sak när man är helt fräsch i kroppen och sen spelar du ju faktiskt i upp mot 4 timmar, då blir man trött och har man inte samma fart i slutet på rundan. Så här gäller det att tänka till att man skapar ett så lätt och så mjukt skaft som spelaren tolererar. Ja, du vill ha det lite förlåtande? Ja, gärna. Och det är någonting man märker då, om man spelar har varit ute i flera timmar, kanske går 2 ronder på en dag, att man tappar lite av det? Absolut, du blir mindre elastisk i kroppen, du blir trött, så det märks stor skillnad skulle jag vilja säga. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Skatchers Metallåtervinning. Racket Center Karlstad. Nu är utomhusbanorna öppna. Och Gräsdalens Däckservice i Karlstad.